Niklas Anemar heter jag, jobbar i Ulricehamns kommun. Just nu befinner jag mig på mitt kontor. Jag är snart på väg till ett möte här om budget 2017. Jag är en stolt kommunalekonom. Jag tycker att mina medarbetare och jag bidrar med stöd till verksamheten och stöd till de förtroendevalda så att Ulricehamns kommuninvånare får bra service. Så ekonomifunktionen bidrar till att ge den här servicen. Det är dessutom så att det gör stora investeringar. Stan växer och befolkningen ökar. Och vi har hittills klarat det här utan att försämra kommunens ekonomi. Så det gör mig stolt. Ha en bra sommar. Vi syns vid Monte C11 på Comec. Ha det gott!